Hej, hej, hej allihopa och hjärtligt välkomna. Jag heter Egon och kommer från Dyrön här intill. Och det är jag som ska lotsa er igenom en liten musikalisk saga här ute bland kobbar och skär. Jag har just klivit i land på den idylliska ön Åstol som många inte trodde fanns men som finns och ligger som en juvel, ett smycke, en pärla mitt ute i det vackra Bohuslän. Här bor 300 personer ungefär och så gott som alla jobbar på öns eget sillesalteri som ligger här borta. Följ med här ska ni få se. Här lever man i samklang med elementen. Här är havet en kamrat, vinden en vänlig vän och utsattheten en inspirerande sparringpartner som svetsar samman och entusiasmerar. Alla är goda, alla är glada, mycket beroende på sillesalteriet som ger näring och glädje åt öns bofasta befolkning. Av tradition har man saltat sill här så länge man kan minnas. Man kan säga att salteriet är vad Volvo är för Hisingen, vad cigarren är för Kuba. Ja, det är ju också öar förresten. En som arbetar på salteriet heter Åke och honom ska ni få träffa nu. Ett paradis på vår jord. En liten ö man trodde fanns blott i sagan. Där det som havet ger är som ett smörgåsbord. Där man vittjar sina krabbegarn till måsarnas slagen. Här är vi glada som en vittling i spat. Ty allihopa jobbar på salteriet. Där får vi lön till våra kläder och vår mat. Ingen har det lika bra från Filipstad. Varenda gryning vaknar ön till liv och sätter fart med stora kliv. Ner till hamnen med ej språng, bland musslor och tång. Vi sjunger vår sång. Här ska vi salta sillar i sillsalterit. Här har ni salta killar av Bohus granit. Fabrikören vars ord är vår lag, kung som han är i vår arkipelag. Får man stå ut med fast han är så sträng, för vi vill ju ha en månadlig peng. Här gör vi det vi gillar, en saltfavorit. Här ska bli goa sillar i sillsalteri. Där väntar Hulda mig med tofflor och pipa. Jag minns hur glad jag blev den dagen hon blev min fru. Att jag putsade nya stövlarna och täta min snupa. Nu är det många år sedan vårt gifteri. Och som en diesel håller hon alltid takten. Hon bjuder på tran när jag har rast från salterit. Med recept som är så typiskt för just tran här. Varenda sommar kommer folk och bror på oss som jämt på öa bor. När vi glatt springer ner till vår salt och vår sill och sjunger vår drill. Här ska vi salta sillar i sillsalterit. Här har vi salta killar av Bohus granit. Och
har ett stort varmt hjärta och ett stort varmt skägg. Åstol är helt enkelt ett litet paradis där åtstramningar och nedskärningar och vanlig allmän ondska fortfarande är okända begrepp. Här slumrar idyllen i samma säng som harmonin, i renaste lakan och på mjukaste kuddar. Men så en dag, när barometern som vanligt står på vackert och måsarna flyger högt och alla är som lyckligast, så händer något fruktansvärt. Se där är Ivar, vår fabrikör. Jag undrar vad han går där och gör. Han bläddrar i nött, en pengapott. Kanske han vunnit på en lott. Du åker nu, har du världens chans att ha din snipa någon annanstans. Nu kan du fram och gå, åk in till stan och få en möjlighet att lycka nå. Salterit ska läggas ner, ingen köper sillar mer. Jo, du. Tiden har flytt bort från oss mer och mer. Någon som var ofantligt rik ville ha min sillfabrik. Jo, du. Han ska bygga sommarhus och krossa salteriet till grus. Så Åke, gå nu och ta en dusch och åk till Skäran där AMS har kurs. Jag själv flyr bort med tåg endast i åkommen som Ivar. Ivar, en riktig fuling. Och bränn manet. Nu slipper du rens. Du kan med ens skaffa en Mercedes-Benz. Men varför ska jag till stad så säg? Det är ju farligt för en som mig. Du vill väl uppåt gå, åk nu iväg och få en möjlighet att framgång nå. Skolar om sig gör man det, sen kan man bli miljonär. Jo, du. Fina fester, middag med bål och bal. Man kan bli en president över någon kontinent. Jo, du. Påve eller landsfiskal, astronaut och flaggamiral. Dumma, extremt dumma fabrikör Ivar. Girigheten hade drivit honom att sälja sillesalteriet. Girighet, va? Hade Gud velat att vi skulle leva av penningar allenast hade vi varit bankomater allihop, eller hur? På ett ögonblick var idyllen Åstol försvunnen, borta, ödelagd. Ivar hade sålt salteriet, Åkes arbetsplats. Åke, som levt av det som havet gav, precis så som hans far och farfar hade gjort före honom. Han förstod nu att den tiden för alltid var till ända. Det kanske är så illa att han
måste omskola sig till något helt annat. Det kanske till och med är så illa att han måste flytta in till fastlandet. Kör. Med dessa svåra tankar sitter nu Åke utanför sin sjöbod och funderar. Under tiden har äldste sonen Sigvard kommit in med båten och lagt till vid bryggan. Sigvard har också skägg. Hej pappa. Var har du varit nu ställe, Sigvard lille? Jag har varit ute och fiskat räkor till helgens smörgåstårta. Jaså, men det är inte säkert jag är hemma till helgen så jag kan smaka på den goda tårta, Sigvard lille. Har det hänt något, pappa? Ja, det kan man säga, lille gubben. Har du fått en tamp i propellern? Kom min son, sätt dig här nära mig. Jag har något att säga dig. Du får lova att vara en riktig man som bara vi öbor kan. Fabrikör, han har sålt salter ut. Aldrig mer får jag gå till. Men i Skärhamn finns kurser för starka män, så jag måste dit, min vän. Men då måste du ta färja härifrån. Jag har inte något val tyvärr, min son. Nej, snälla pappa, flytta inte in till Tjörn. Där finns rök och Volvo-bilar och fullt av moskit. Och spioner och troligtvis grislig björn. Finns det björn på Tjörn? Ja, jag tror det. Arre min ge. Gossinen, tänk på de stora män som har gjort historien. Vilka då? De som trotsade djungel och glaciär. Därför är vi där vi är. Men det finns ju ingen glaciär på Åstol. Vidare måste vi karar gå. Ja, min pojk, det är bara så. Men du ska veta om att när färja går, blott du mina tankar får. Men du har ju inte klippkort eller nåt. Varje kar får bära bördan som han fått. Nej, snälla pappa, flytta inte in till Tjörn. Där finns elake basiller, malaria. Och inte dit in i mörn. Men jag måste ju åka, min gosse. Men jag vill inte att du åker, pappa. Uppför dig nu som en riktig karl från öarna gör, Sigvard.
Ta du hand om mor din och systrarna och bröderna. Ja, ja. Jag får låta hand om skiten då. Stackars, stackars Åke. Han såg hur ledsen gossen blev. Och för ett ögonblick tvekade han. Att åka eller inte åka, sa Åke. Jo, han hade bestämt sig. Han ska åka. Han ska minsann visa att Åke från Åstol är inte den som ger sig i första taget. Han ska visa att Åke från Åstol är en mix av havets oberäkneliga sälta, bergens envisa fasthet, vindarnas raka intelligens. En mix som givit honom gener starka nog att föra honom ända bort till framtidens allra sista utpost. Men att bara plötsligt lämna allt detta är naturligtvis inte lätt för en sån som Åke. Allting är förknippat med minnen. Så innan han ger sig av tar han med sig sitt vemod in i sin sjöbod för att ta ett allra sista farväl av allt som han hållit så kärt i alla dessa år. Draggen ska upp, stöven ska av. Dags att dra sista garnet. Nu slog det stopp mitt i det hav som jag sen jag var blott barnet har agnat med musslor och korv, svettats och gnott i min 18 fots skörv. Väck med galop, väck med sydväst, väck mig ur denna mardröm. Blank puts på skor, skjorta och väst, bli nu mitt skrov när mot ström. Kulten och bida er tid.
Ja, visst är det tungt när känslorna drar ut i krig till försvar mot allt som är nära och invant och tryggt och kärt. Ja, visst är det tungt att då tvingas gå den krassa verklighetens hänsynslösa ärenden och krossa ömsinthetens ursinniga men klent organiserade trupper. Ja, visst är det tungt att ta svåra beslut, men ibland måste man. Som tur är har Åke en förstående fru som är uppdaterad och modern och självklart inser att livet ständigt förändras. Så även på Åstol. Hon gör allt vad som står i hennes makt för att stötta sin man och ingjuta mod i honom så att han ska orka ta itu med sitt livs stora förändring. Och det blev kväll den första dagen. Och det blev följaktligen natt. Det var en av de mörkaste nätterna i Åstols historia. Och det blev morgon den andra dagen. Ja, då var det alltså dags. Dagen var inne. Åke steg upp. I hans huvud jonglerade hjärnan med alla tankar och möjligheter som sprungit ur nattens drömmar. För första gången i sitt liv packade han sin bruna väska och drog omsorgsfullt igen det oslitna blixtlåset. Han klädde sig i sin fina konfirmationskavaj och sin nyinköpta keps. Han kysste sin fru farväl och tog färjan in till fastlandet. Kör! Där väntade en lång, lång bussresa för Åke. 7 kilometer. Han reste och reste. Reste och reste. Reste och reste. Men så till slut, på eftermiddagen, var han då äntligen framme vid staden. Skärhamn. Häpen stirrade Åke ut över den blågrå disiga staden med all sin sten, asfalt, betong och andra motbjudande material. Så fjärran från den värld Åke bar med sig från Åstol. Här trampade hans vilsna fötter omkring bland avgasstinkande bilar som tycktes köra omkring utan varken mål eller mening. Detta måste vara helvetet! Titta på dig! Jävla skäggapa! Hals över huvud flyr han snubblande och vetskrämd in i en mörk gränd där han ensam och förvirrad slår sig ner i ett gammalt utrangerat bilbaksäte mitt i en hög av icke återregumeringsbara däck för att äta sin medhavda matsäck. Det omsorgsfullt stekta ägget på smörgåsen påminner honom om Hulda innan stadens brutala verklighet återgör sig påminn. Hej du lille vilsne man, du verkar inte glad. Jag är nog den enda som vet vad du vill ha. Kanske första gången du är här i stan. Stackars lille man, du är så frusen och dan. Här är farbror Stig som tar om handen vilsen själ. Jag har hela trunken full med sånt som gör dig väl. Mitt i själva city
gäller mina ord som lag. Här är tunga grejer som kan rädda din dag. Snus och cigaretter, pilsner och saketter, gör dig pigg i lyn och klar för livet i staden. Tugg tobak och cider hjälper när du lider. Här har jag ett smakprov, jag kan se du vill ha det. Kom till skjulet ner i hamnen, sent imorgon kväll. Du ska få en bra rabatt på nikotinell. Snus och cigaretter, öl och våtservetter. Litar du på farbror Stig som fixar ditt liv? Fy, du är ju styck, en sådan där kriminolog. Jag vill inte köpa varken myr eller drog. Inbilla du dig att jag är tappad i en hiss. Jag borde ge din ful romp en omgång med ris. Vänta du tills asfalten har satt sig i ditt blod. Fulltankad med dioxin men tappad på livsmod. Då står farbror Stig med gottepåsen i sin hand. Stackars lille man, du är i främmande land. Tar du dina grejer och stoppar som man säger, där som inte solen kan få in sina strålar. Här har du en gubbe som inte ens tar nubbe. Hemma vid kalas är det i pommat i skålar. Nikotin och alkohol, jag säger bara usch. Jag har kommit hit för att jag ska gå på kurs. Enda blås jag söker, en makrillen jag röker. Flöta dig din ursling för nu ringer det in. Ja, efter detta möte med Skärhamns lokale apotekare kände sig Åke stark. Han skulle varken bli eller låta sig påverkas av någon från stadslivets baksida. Med bestämda steg går han till kurslokalen. Han ska ju vidare i livet. Generationers nedärvda DNA har format en vilja som inte låter sig brytas. Åke är ingen Baumgartel som snubblar på sista hindret. Han ska gå på kurs. Han kliver frankt in i det främmande klassrummet, men plötsligt sviker kuraget för ett ögonblick. De andra kursdeltagarna som redan sitter på sina platser påminner honom obarmhärtigt om hans egen skoltid och det obehagliga främlingskap inför den bokbundna bildningen som Åke burit på hela sitt liv. Men så känner han åter förändringens påflugna vindar blåsa i näsan och han sätter sig ner för att invänta sin nya framtid. Ja, och plötsligt kommer den i form av en gammal obslärare från Bleket. Välkomna till kursen här i Skärhamn. Här bjuder vi på utbildning och såna grejer. Jag vet att ni har farit från en kär famn, men den som väntar hittar sällan som man säger. Vi har många ämnen, ni kan välja vad ni vill, och kanske bli konditor eller stins, konstapel eller postiljon, expert på kamomill. Ja, bra mycket mer än jag minns finns. Strunta nu i kolja, torsk och hummer, och plita ner namn och nummer. Vad ska jag nu välja utav detta? Jag är en vanlig väska pojk som är från Åstol. Bara det fanns något om knut och spätta, så kanske jag blir färdig innan jag får gå stor. Får jag komma med förslag så ta någonting modernt, någonting som har skärm och terminal, med fax, modem och cd-rom och musar och sånt där. Blir vägen att det blir digital smal. Häng nu på och tappa inte taget, här har ni menyförslaget. Ja, det blir data till meta från morgon.
floppydisk. Säg vad filen utan risk. Elektroner ur som mygg. Gör layouten farligt snygg. Klicka på, klicka på. In med CD-rommen då. IC-krets i tusental. Välj det nu och klicka av. Lätt som risen kan man kommunicera med till exempel en som bor i Argentina. Så titta då, jag skriver bonacera och skjuter ut det genom luften snabbt som bina. I samma stund så ses det av en tjomme i Dubai, en knickedick i Indien och dragar. De svarar mig och skickar hit sin hälsning, haj på dig. Man blir på rätt sköjigt humör. Hör datarsat i yttre atmosfären som landar här mellan skären. Ja, det blir äntligen, äntligen blåser framgångens ystra trumpeter sina små envisa fanfarer för Åke och hans nyvunne vän läraren. Tillsammans jobbar de med ett spännande framtidsprojekt kväll efter kväll, månad efter månad, övertygade om att de en dag ska finna burken med kakorna vars russin de ska plocka och smaka. För att sedan förvandlas till stolta män med återvunnen resning och återvunnen frisk, frustande framtidsaptit. Men hur är livet här då på Åstå? Här blåser inga trumpeter. Här hurrar inga skolbarn. Här skålar inga svågrar. Här blåser vinden bara snåla vindar och livet går på sparlåga. Ingen Åke, inget salteri. Men så en dag, som ett vilseledande tecken från underjorden, oanmäld, oväntad och förändrad, dyker plötsligt fabrikör Ivar upp igen. Hej på dig lille Sigvard, Ivar är här igen. Jag har slått dank, pengar på bank är inget för män. Som kanske innerst inne gillar att snacka skit. Här på en bänk, vågor och stänk är sånt som snabbt går hit. Jag tog hela summan i hand och for tillbaks. Hemma till slut, titteligt tut, ute bland trut och kut. Här har ni mig, fuddelilej, trodde ni det så säg. Då så min lille gosse, skojigt att ses på nytt. Plocka fram glas, ställ till kalas och fira min flytt. Du är dum, är jag dum, du är dum, är jag dum. Ja, du är dum som Toms fågelskrämma. Du är dum, är jag dum, du är dum, är jag dum. Du hade blätsest ej blivit hemma. Du stryper vår näring, så hur kan du tro när gubbe och käring vill ge dig till so? Att alla är glada och fulla av hopp, nej, stäck du till helbopp. Du är dum, är jag dum, du är dum, är jag dum. Ja, du är dum som 7 kilo kapris. Du är dum, är jag dum, du är dum, är jag dum. Ja, du är väldigt långt från Nobelpris. Så hoppa i havet och hälsa till Neptun. Titta på Sten och Sture, Bjarne och gamle Tom. Alla har barn och sina garn som ska skötas om. Filip har 8 katter, Gunder har ont i knät, Lennart har mjöl
kika på Kjell, han saknar sina nät. Farfar har fått ischias och resten har fått nog. Så kommer du, elak för sju, bäst om du blev ragu. Tror att vi glömt minnena gömt, som alltihop var drömt. Ge dig nu av på länsen, samla ditt pack och pick. Sätt lite fart, om du är smart, ta färja och stick. Du är dum, är jag dum. Du är dum, är jag dum. Ja, du är dum som hela Antarktis. Du är dum, är jag dum. Du är dum, är jag dum. Ja, du är dum som 500 barkis. Men kan ni förlåta om stilla jag ber? Jag kan överlåta en summa till er. Egentligen blott om vi delar din skatt. Och om du fattar att du är dum, jag är dum. Du är dum, jag är dum. Ja, du är dum som rävar med rabis. Du är dum, jag är dum. Du är dum, ja, jag är dum. Ja, du är dum som mosad potatis. Nu går jag till posten, jag kanske har fått brev. Sigvard går iväg till posten. Varje dag har han väntat på ett livstecken från sin far Åke. Måhända väntar honom ett brev just idag. Igår kom det inget brev och inte i förrgår heller. Och i tisdags bara lite gruppkorsband till hushållen. Men idag kanske kommer det ett brev idag. Vi får strax besked. Det vore väl roligt om så var fallet. När som helst får vi besked. Vänta bara lite. När som helst. Jag har fått brev! Ja, se där! Äntligen har Åke givit sig till känna. Han är förmodligen klar med sin omfattande utbildning och kommer kanske till Åstol redan idag. Vi måste ner till bryggan! Sigvard har fått brev! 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 Jag har fått bud från pappa Åke, jag ska hämta han med snipa idag. Jag måste reparera kåken innan jag i själva veven kan dra. Han hade massor med kartonger, det är bäst att jag tar jollen på släp. Tänk till så att hjärnan kokar, han är så smart. Vass som en låda med häcklekrokar, ja herre, nu kommer han snart. Men hur gemen är han redan, jag som knappt har fixat till min sydväst. Han måste gått i lander medan jag höll på att salta kummel som bäst. Hallå på dig min lille gosse, jag fick liv med Håkanssons djuk. Nu tar mig sjuttan, ska du få se hur man seglar med den trögaste prick. Detta är läran från Körn som visat på nya ting. Flaggan i topp har vi återhissat, nu siktar vi vida omkring. Vi ska sälja syn över cyberspace. Åstols database, vi ska sälja syn över cyberspace. Vi ska sälja syn över internet, med tråd och datanät. Vi ska sälja syn över internet. Får mamma med fast man är fuling, om jag ändrar hela mig och blir snäll. Om det har blåst kuling blir det alltid bleken när det är kväll.
Det blir la fint om han kan skjuta in en summa till en stor terminal. Men han ska passa sig och bruta, annars hamnar han i Albrechts kanal. Fattar jag rätt kan de se i Florens vad de får ge. Vad tänker du på Sigvard, lille gubben? För till exempel ett kilo ålrens, sen skickar vi dit ett paket. Mina damer och herrar, ni har faktiskt upplevt musikalen Åke från Åstol. Vilket fantastiskt lyckligt slut. Härligt. Otroligt. Lite naivt kanske några tycker. Alla tycker ju inte om lyckliga slut. Den klassiska dramatiken är ju motståndare till lyckliga slut. I Hamlet från Helsingör till exempel, där dör ju alla på slutet. Och nästan alla postmoderna nyskapande verk slutar ju mörker och elände. Kanske skulle Sigvard skjutit sig istället. Kanske skulle Åke tagit ut skilsmässa från sin fru och ingått partnerskap med läraren. Det kanske skulle ha varit mycket mer up to date. Men så tycker inte vi. Vi tycker nämligen som Åke. Man ska se möjligheterna i livet istället för alla problem. Visst är det väl så? Ja. Eller som den gamle fine filosofen sa, det är bättre att fylla både sillenät och datanät än att hänga bägge på tork. Jag heter Egon och kommer från Dyrön. Hej. Vi ska sälja sill.